Vem sitter i 13? Det är grammet visar hur befolkningsmängden i Europa respektive Nordamerika har utvecklats från år 1950 till 1980. Sen finns där 50 till 80. Så kanske vi kan se för Europa så börjar man, det här är 500, 550 kanske, miljoner. Men det här är 100, 200, 300 där. Så det måste vara 180. 180 ser vi miljoner. Och i Europa 1980 så kan vi, ja det är ungefär 600, inte riktigt. Här är 500, nej 700 ju. Så 690 ser vi miljoner. Och här i mitten så har vi 250 miljoner. Okej. Och då nu när vi har etablerat den så ser vi Nils påstår att Europas befolkning har ökat mest under perioden. Eller säger att Nordamerikas befolkning har ökat mest. Undersök vem som har rätt. Det kan vara bägge två har rätt. Okej, ska vi titta. Mängden först. Så har vi 690. Så tar vi 550. Då har vi 0,4. 140 miljoner. För det här är för Europa. Och då har vi 250. Så det här med 180. Så har vi 70 miljoner. Nordamerika. Så kan vi se att det mängden är i Europa. Men procentuellt då? Kan vi se att det här är 690. Dividerat med 550. Så 690 dividerat med 550. Så får vi 1,25. 5. Så har vi ett annat 0,255 eller 25,5% ökning. Alltså vi pratar om Europa. Så. Och sen har vi 250, det är där med 180. Så har vi 250, det är där med 180. Så har vi 1,38889. Så har vi 0,3889 eller ungefär 38. 8,9% eller 39% ökning i Nordamerika. Som ni ser, mängden, då är det Nils som har rätt, men procentuellt så är det Ella som har rätt.